En av de mest uppmärksammade tragedierna inträffade på Columbine High School i Colorado i USA i april 1999. Två tonåringar sköt ihjäl 12 elever och en lärare och skadade 24 andra innan de begick självmord. Den hittills värsta skolmassaken i Europa inträffade i tyska Erfurt i april 2002. Då mördades 12 lärare, 2 elever, en sekreterare och en polis innan den 19-årige gärningsmannen sköt sig själv. I oktober 2006 sköt en man ihjäl 5 skolflickor i ett Amish-samhälle i Pennsylvania i USA. Också han tog sitt eget liv. I april 2007 gick en 23-årig student in på universitetet Virginia Tech i USA och sköt ihjäl 33 personer, både elever och anställda, innan han riktade vapnet mot sig själv. Och så förra hösten, den 7 november, satte en 18-årig elev på Jokkela-skolan i finska Tusby sina planer i verket när han dödade 8 personer och sen tog sitt eget liv. Han hade planerat dådet i flera månader och förberett sig genom att skaffa vapenlicens och en pistol. Före dödsskjutningen hade gärningsmannen lagt ut en film på internet där han hotade att inom kort mörda sina skolkamrater.